så blir de sanktionerat. Oh, shit. Jag tänkte att det inte blir. Om den driver och hjälper den andra apen. Ja, de plockar lotter för att spisa. Jag blir rädd. Det var ganska bra internet. Samma. Fick du det? Ya está, eso tiene rabia.
Ja, nej, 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 var okej. Åh oh, nej. Får du en bra selfie av deg, vet du? For en raring. Åh, nå kommer det kåne. Ja. Cool.